Uppgift nummer 18, Julia har fått i uppgift att sätta ut en logisk symbol mellan ekvationerna, alltså x är lika med 2 och sen x upphöjt till 2 är lika med 4, så att det blir sant då. Hon väljer felaktigt att sätta ut en ekvivalensbil mellan ekvationerna. Hon gör det så här. Det här är fel, säger hon. Om det här är fel, vad ska det vara rätt då? Okay. Vi ska titta. X är lika med 2. Om jag ska ta kvadrat på båda så har jag x upphöjt till 2 är lika med 4. Det betyder att det går ditåt. Okay. Men om jag gör på det här hållet då, x är lika med 2. Och sen x upphöjt till 2 är lika med 4. Om jag tar roten ur till båda. Så har jag x är lika med positiv negativ 2. Ser ni det? Alltså det finns negativ. Och jag har bara positiv där. Så det är därför att det går inte det hållet. Det går inte. Det är bara den här som går. Inte det hållet. Inte det heller. Det är bara den. Filen mot. Höger då.